Den islamfientliga politikern Rasmus Paludans planer på att bränna Koranen ledde under påskhelgen till mycket våldsamma upplopp i 6 svenska städer. Paludan hade sökt demonstrationstillstånd i utsatta områden. Och enligt polisen finns det 61 sådana områden i Sverige. Där påverkar kriminella lokalsamhället, många är födda utomlands, arbetslösheten är hög och färre ungdomar klarar grundskolan. Märta Stenevi, vad kan samhället göra för att förbättra integrationen och förhindra att såna här våldsamma kravaller uppstår igen? Men jag tror att det är otroligt viktigt att vi börjar prata om de här områdena som de är. Snarare än att prata om de som utsatta områden så borde vi prata om de som politiskt eftersatta områden. För det här är områden där vi inte har satsat det som krävs för att varje unge ska klara skolan, för att varje vuxen ska bli självförsörjande. Vi har ett jättejobb att göra med att krossa gängen och gå hårt åt kriminaliteten. Men om vi också ska stoppa nyrekryteringen så måste vi börja från grunden med förskola, skola, områdespolis och socialtjänst. Det här är ju i första hand ett invandringsproblem. Hade vi fått en ansvarsfull invandringspolitik så hade det inte sett ut på det här sättet. Vi hade inte haft alla de här utsatta områdena. Vi hade inte haft det våld och den kriminalitet som vi ser där. Då måste vi börja ställa krav. Krav på att människor som kommer hit anpassar sig, lär sig språket, söker en egen försörjning, blir en del av majoritetssamhället. Då har man ett eget ansvar, det är inte samhällets ansvar. Vi måste utrusta polisen så att polisen inte backar när man utsätts för den här typen av våld, stenkastning. Man bränner polisbilar, då måste rättssamhället stå upp och det är det ytterst polisen som måste ha de verktyg och befogenheter man behöver för att kunna göra det. Vi behöver absolut satsa mer på poliser, inte minst på områdespoliser som kan börja bygga tilliten igen mellan myndigheter och boende. Problemet är bara att vi ska krossa gängen, vi ska däremot inte krossa rättsstaten. Och de förslag som Jimmie Åkesson har gått fram med bara de senaste veckorna skulle innebära att vi börjar ha ett rättssystem för personer födda i Sverige och ett rättssystem för personer födda utanför Sverige, vilket är fullständigt horribelt och naturligtvis inte överhuvudtaget acceptabelt. För det är ju inte sant. Det är ju alltid upp till var och en om man vill följa lagar eller om man inte följer lagar. Och det är alldeles uppenbart att de här områdena, de är så utsatta idag så att där måste vi, den här mjukislinjen som du och Socialdemokraterna och egentligen de gamla partierna har fört i decennier, den har inte fungerat. Det är väldigt populärt idag att prata om att man ska vända på en massa stenar. Men sen när vi lägger fram förslag, ja, då väljer man att avfärda allting. Vi lägger fram förslag som på riktigt kan vända den här utvecklingen. Mm. Varför vägrar ni gå med på det? Varför vill ni fortsätta med samma gamla politik som uppenbarligen inte har fungerat? Okej, med svar. Det är ju också så här att det som ni bland annat har föreslagit är att man ska kunna utvisa hela familjer ifall en person har begått brott. Det skulle innebära att vi fortsätter det här er retorik där man oavsett vad man har gjort, om man bor i de här områdena, oavsett hur väl man sköter sig, oavsett hur väl man klarar sig betyg, så är man hela tiden misstänkliggjord. Hela tiden misstänkt för att vara gängkriminell eller för att vara islamist. Den här retoriken som ni för, där ni faktiskt föreslår att en syster som klarar skolan, som klarar sina studier, som hjälper till att försörja familjen, ska kunna bli utvisad tillsammans med sin bror som har begått brott. Vi föreslår inte det. Jag hörde dig säga det igår också, men det är inte sant. Så jag måste ju få tala om för att det du säger är inte sant. Det har aldrig varit fråga om att utvisa en syster som sköter sig eller någon annan som etablerar i samhället för den delen. Det här är ju riktat till föräldrarna. Tar man inte sitt föräldraansvar, låter man sina unga gång på gång på gång vara ute om nätterna, kasta sten på polisen, vara engagerade i kriminella gäng eller vad det nu kan vara för någonting, då har man ett ansvar. Och tar man inte det ansvaret, då får det konsekvenser. Till exempel att uppehållstillstånden kan dras in. Så du menar att föräldrarna ska utvisas utan de andra syskonen eller ska du inte utvisa syskonen tillsammans med föräldrarna? För att det som problemet med det här är vi jobbar inte med kollektiv bestraffning i en rättsstat. Vi behöver gå på de som är kriminella. Vi ska krossa gängen. Vi ska inte krossa rättsstaten som de förslag som ni lägger fram faktiskt syftar till. Fast det som krossar rättsstaten är ju det vi ser idag. Och om vi på allvar vill att vi ska kunna bryta utanförskapet, om vi ska stoppa rekryteringen in i gängen, då behöver vi lyfta människor i fattigdom. För det som händer just nu, det är inte ett invandringsproblem, Jimmie Åkesson. Där bor tiotusentals människor i de här områdena du pratar om. De här områdena som politiken i åratal inte har velat lägga tillräckliga resurser på. Och de går till jobbet och de försörjer sig, de tar hand om våra äldre, de kör våra bussar. De gör precis det som alla andra människor i det här landet gör. Och ändå så blir de varje dag i media av
av dig och av andra politiker som håller med dig utmålade som om de är potentiella gängkriminella, som om de är potentiella islamister. Varje barn som växer upp i ett politiskt eftersatt område hör det här och vet att det spelar ingen roll i dina ögon hur bra man gör ifrån sig, för man kommer ändå alltid att vara utsatt. Och det här, den här debatten om integrationen är kanske, om jag får avsluta fast, den här debatten om integrationen där hela tiden människor utmålas som misslyckade, det är kanske det allra största problemet med integrationen just nu. Men du pratar om politiskt eftersatta områden. Det har vi ju andra också, Norrlands inland, stora delar av vårt land, glesbygd, landsbygd. Där kastar man inte sten på polisen. Där eldar man inte upp polisbilar. Där har man inte kravaller. Nej. Och det gör inte heller de flesta jo, som bor här. Det här är ett kulturellt belastade områden. Det är områden med oerhört många människor från olika delar av världen som inte är en del av Sverige, utan de är rent fysiskt befinner de sig i Sverige. Mentalt är de i en annan del av världen, och det är därför Nej, det här uppstår. Jimmy Åkesson, du har ingen aning om vad du pratar om med de här. Det här är otroligt naivt att tro att man ska kunna svälta ut familjer och få dem på det sättet lyfta sig. Tro att man ska kunna ta bort pengar från barn, eller tro att man ska kunna hota med utvisning och därmed få... De som kastar sten, de ska sitta i fängelse. De som går på poliser, de ska sitta i fängelse. Men de tiotusentals andra som bor i de här områdena, de behöver veta att det kommer att sättas in de resurser som krävs för att deras barn ska klara förskola och skola, för att deras barn ska få den utbildning de behöver. Och de resurserna kommer vi att gå till val på att sätta in. Att vi får tillräckliga resurser i våra politiskt eftersatta områden för förskola, där för skola, för polis och för socialtjänst. Och det där har ni hållit på med sedan 90-talet, och det har aldrig fungerat. Ett streck. Tack så mycket. Tack ska ni ha.